Nu hämtade jag precis ut ett paket på posten från Frankrike. Och det är ett skjutstöd från franska Four Stable Sticks. Som jag ska testa. Och det ska bli riktigt kul. Så vi kör en liten unboxing på det. För att se vad jag får. Det är första gången jag känner på detta nu. Detta är alltså ett benstöd från Four Stable Sticks Ultimate Carbon. Om ni ser vad det står där. Vad jag har förstått tidigare så ska det vara oerhört smidigt. Och ska bli extremt kul att testa. På baksidan står det här. Material och vikt. Så det är 560 gram kolfiber. Och lite längder och sådant. Oerhört smidigt verkar det vara. Sådär. Här är alltså alla delar, inklusive en påse, förvaringspåse. Se om jag lyckas sätta ihop det här med. Innehållsförteckning och hur man monterar ihop stödet står på baksidan av kartongen. Så det ska väl inte vara så svårt. Sådär, jag fick ihop det. Det var inte så svårt när man väl listade ut hur man gjorde. Så det här är alltså ett benstöd. Så det blir svårt att få med allt på kameran här. Jag får visa utomhus sen. Två fötter i backen. Och sen stöd för framstock och kolv. Det ska bli riktigt kul att testa det här. Det verkar väldigt stabilt. Så nästa gång vi ses är det i skogen. Första testet att lägga bussen på skjutstödet nu bara.
Och min första tanke är, jävlar vad stabilt det är. Det här kommer jag definitivt att användning för. Här har vi alltså skjutstödet monterat och klart. Jag hade med ut skogen idag i en sväng, men hade inte möjlighet att filma så mycket. Så att jag gör det här hemma istället. Och det är fantastiskt smidigt, måste jag säga. Fäller ut benen mot sidorna. Släpper det så. Lägger upp ett färdigt. Hur stabilt som helst. Det är helt fantastiskt stabilt faktiskt. Där blir det definitivt till att använda på bockjakten och vildsvinsjakter och all möjlig push helt enkelt. Det ska bli riktigt kul att testa. Fler som är nyfikna på vad det är för kul leksak man tar hem.